betyder. Så vi fortsätter lite med spelet istället och så skiter vi i det här. Okej, nu ska vi se. Nu var det en umbralsteg uppe där. Undrar jag om... Det är omöjligt att veta vad som är rätt väg. Men jag tror ju inte att umbral är rätt väg. Men vi testar, vi går upp här. Nej, det gör vi inte alls. Vi går bort här. Okej! Okay! Man sitter och nyser, vet du. Då att han kör en charged heavy attack på ryggen på mig när jag sitter och nyser. Mm, rimligt. Okej. Okay. Okej. Okay. Nu är det din lilla... Ja, du ser. Jo, men jag kommer ju inte... Jo, jag kommer. Jag kan ju gå över här. Rimliga mängder monster! Alltså, det här är inte möjligt! Jag har liksom börjat... Jag har spelat i typ en kvart. Nu har den kvarten har ju tagit mig typ 15 timmar, bara för jag är värdelös. Men jag har typ kommit en kvart in i spelet. Vad är det som händer? Det känns som att här ska jag ha en bazooka. Men har jag gått förbi en bazooka? Jag har inte ens kommit tillbaka sen och jag har redan två potions kvar. Kul spel. Kan vi spela det här lite ofta? Går det bra om vi streamar det här imorgon också? Går det bra om vi streamar det här kanske typ... Alltså jättemånga kvällar. För jag har fantastiskt kul. Går ju liksom inte att göra någonting här. Man ska ju vara i umbral här. Man ska definitivt vara i umbral här för att han står ju fan i umbral. Here you are again. If having your eyes open to the umbral realm hasn't driven you mad yet, then maybe you'll endure. Although you never really get used to it. Nej, ja. Känner samma sak. Learn to balance on the edge and ignore the whispers telling you to jump. I came to Mornstead once. I made a mistake, but now I'm going to put it right. I came to Mornstead. I made a mistake. Okay. Herregud! Ja.
rimliga mängder fucking jävla monster. Jag måste få en bazooka dagge snart. För det här kan, eller en multishot pilbåge. Jag hoppas att det finns pilbågar som skjuter triple shot eller någonting, för det här börjar bli ridiculous. Vad håller du på med? Håll han på med? Gör du där uppe då? Ja, snälla, ge mig en liten miniatyr, en eldkastare i daggeformat. Är det för mycket begärt, man? Är det för begär jag för mycket av spel kanske? Vart det så in i helvete så jävla stort. Men det finns väl bara en väg att gå, för det var väl härifrån jag... Oj, nu har jag gått ända hit, va? Vart fan är jag någonstans? Ja, jag gick ner här först. Och där står han. Undrar jag hur jag dödar den där killen. Ja, med pilvagen. Jag har ju skjutit pilar på de här förut, och jag har inte gjort någonting, så... Åh, där var de! Åh, nice try, bitch! Okej, där nere stod han. Då har jag gått runt... Okej, det finns ju fortfarande... En väg att gå till vänster också, så jag kommer... Okej, jag tror jag vet vad jag håller på med. Jag säger att jag tror, men man vet. Han vet. Ja, här är stegen. Okej, nu vet jag faktiskt.
Oh, here we go. Oh, det är Urk ju. Vad fan, jag visste inte att Urk var med i det här spelet. Okej, är det BT nu eller? Är det mer shit? Jag tror att nu är det BT. Jag vill inte att någon sån här jävel ska stå och slå på mig. Nu tror jag att det är BT. Vart är BT? Ja, han hoppade upp det här då. Kom in, boy. Ja, jag visste det. Så kan jag inte slå på honom för att han är där uppe. Han hoppar ner nu. Och så hoppar han upp. Nu skiter jag i det här. Svin mycket det, jag slog han i och för sig inte. Jag brukade inte tida spelet. Fan vad maj spel. Okej, hur kommer vi tillbaka dit fort då? Jo, det gör vi, för nu är stegen uppe. Så vi gör ju så här. Jag tänkte säga, de kommer inte låta mig komma upp där. No way, alltså. Nej, det kommer inte gå. Varför ställer de en stegen? Undrar om det går fortare, om jag kan lura bort dem från stegen eller om jag måste springa runt. Jag minns inte hur långt det var att springa runt, men det var väl massa jävla monster, var det inte det? Men inte på, vi kommer ju behöva använda stegen ju. Okej. Riktigt vad det där är för någonting. Men ställ dig upp då! Skaplig mängd monster. Herre jävlar i helvete. Ja, tyvärr så kostade det mig 2 potter att komma hit, så jag kommer inte få någonting gjort överhuvudtaget, men...
där fick vi, det är möjligt i alla fall. Där hade jag ju typ 2 potions. Så bara jag kommer fram till han. Okej. Bella! Kom på att vi kanske kan göra så här. Boom, okej. Kan vi ta oss upp? Bra där. Inte bra, men det är 50% bra. Och 50% bra, det är bättre än 50% dåligt. Det är sen gammalt. Aggra bossen, eller han blir aggrad, men jag måste ta hand om de här först, för de här är legit hur jävla dryga som helst. Fuck. Okej, nu kan vi slåss om du vill. Vill du slåss nu? Ska det ske nu? Han är ju inte svag mot eld. Han är ju en sten. Men jag har väldigt många, så vi testar. Men han är ju en sten. Så att det är ju... Jag har ju svårt att säga att en sten är svag mot eld, om ni förstår vad jag menar. Och vi ska inte göra en heller. Vi ska döda de här först. Bra början. Och så hinner eldbuffen på mina svärd ta slut. Nej, det här kommer inte gå. Jag vet liksom inte riktigt vad det är som... Sådana där heller. Det är det också. Man måste göra tillräckligt med skada på honom. Okej, jag tror jag har en kvar. Och då ska, ja, det kommer inte gå. Okej. Nej. Okej. Försöker en gång till. Nej, nu hinner jag inte. Vilken fantastiskt bra jävla boss run back! Inte. Hur ska jag ta mig upp då?
Okej, det känns som att han kanske var svag mot Hole. Eller var det Radiance, eller vad det är. Försöker vi göra någonting nu då innan de tar slut? Varför dog han för? Holy Radiance är på... Ja, det där kändes fusk, för jag... Shit, vad han dog. Jag slog inte ens på han. Jag försökte bara ta mig ut. Alltså, jag slog ju i panik bara för jag försökte dodga bort. Och så... Shit, vad sjukt. Ja, han var ju... Han var svag mot Radiance. Vad heter det? Jag tror det heter Radiance, ja. Okej, vad fick vi för det där då? Vi fick en tvåhandare, va? Här. Precision Hammer. Nej, den scalar faktiskt med agility. Inte skitbra, men... A hammer designed and weighted for precision strikes. Den har poison build up 80. Men du, kan vi testa så här? Är det en enhandare eller är det en... Ja, det är faktiskt en enhandare. Shit, då har jag poison 80 på hammaren och blod 80 på svärdet. Okej, det kanske är bättre. Jag vet faktiskt inte. Tackar. Vad är det där för steg? Vart är vi någonstans? Ja du, nu jävlar Urk. Nu jävlar, du är glad att du inte missar den här streamen, va? Jag ska försöka bli bättre på det. Jag ska försöka spela. Det finns jättemånga vapen i Elden Ring och i Lies of Pinocchio. Och jag menar det... Ja. Jag menar, du behöver ju inte byta hela din jävla bild bara för att du testar ett nytt vapen. Man kan ju faktiskt testa nya vapen. Där kan vi ta oss ut ur Umbral, vill vi det? Jag vet inte riktigt vart vi är. Jo, här nere spanade jag ju. Och så springer vi upp där för stegen och så runt. Okej. Okay. Finns det någonting här uppe? Eller är vi klara? Ja, den här stegen ner, men då måste ju det också vara nere. Jag ser inte exakt, men det där måste ju vara nere. Vi går väl nere, yes. Vi är ju klara här uppe i alla fall. Nej, det är vi inte. Det fanns en dörr också. Det fanns ju en... Där kom vi in, och så där, och så fanns det en dörr här. Okej, där fick vi bara ett lod. Då är vi klara. Där har vi varit. Där kommer vi in. Här har vi varit. Ja, då är det ju bara stegen ner. Och den borde ju gå tillbaka ner här. Den borde ju gå tillbaka. Ja, yes. Här är vi. Okej. Då är vi nöjda. Då tror jag att jag är nöjd. Vi ska resta en gång. Då är det Umbralstegen uppe där. Och så såg jag en grotta här. Vi restar en gång först. Ja, jag vet. Jag har en tendens att göra så i spel. Och jag beklagar. Okej, vi går in i Umbral. Här nere har jag väl sett en grotta. Har jag inte gjort? Yes, här.
Okej, den var bara till det där lilla lootet. Okej, då är... Holy shit, what the fuck är det där? Vad i helvete, det där skulle jag vilja slåss mot. Men okej, kanske en annan gång. Nej, jag vill inte. Jo, jag vill ju. Yeah. Holy shit, varför har jag fått all... Ja, det är för att jag är i Umbral. De ser ju mig när jag är i Umbral. Shit, vad sjukt vad många. Hoppas det finns någon lite så här magic effekt vapen. Jag skulle väl ha en pilbåge som kanske exploderar eller... Ja, jag vet inte. Jag skulle väl ha någonting. För jag... Det där... Nej, är det någon av dem som har mina souls nu? Ja, men då skiter vi i det där. Det var ju 2800 souls. Det är nästan en level, för fan. Ja, skitsamma. Då är det Umbralstegen där. Och så är det ju massa här. Är det inte massa här? Här till höger är väl bossen. Det fanns väl ingenting annat här. Nej, här är Umbral. Här kommer vi till bossen. Ja, där uppe är bossen. Okej. Då är där klart. Och här kommer vi väl bara runt också. Jag vet inte. Jo, här kommer vi ut. Ja, exakt. Där nere står han. Och här var ju bara en rundgång. Här fick jag väl någon loot. Jag minns inte vad jag fick här. Nej, här kunde jag gå upp också. Okej, fuck. Ja, det här kommer jag ihåg. Okej, då är det Umbralstegen och det här området. Finns det en liten rest här? Kan jag få resta här så att jag inte behöver göra det här sen igen? Okej, undrar om inte jag kan ta de andra. Undrar om de andra är... Jo, här kanske. Ja, den öppnades ju nu. Vad fan, jag trodde att det var det. Det här är stort. Jag vet inte varför jag fick för mig att det skulle vara så här linjära, raka banor i det här spelet också. Det är det absolut inte.
okej. Okay. Jag trodde jag skulle kunna snabbt springa till en liten checkpoint, men det blir alldeles för mycket och klockan är för mycket, så där ska jag dra.